Jag står och tittar på Ingemar Persson som precis ska lasta av sin 855. Det absolut viktigaste när det gäller skotning är ju att ha kört ut så mycket virke som möjligt till avlägget vid arbetsdagens slut. Och för att kunna göra det så måste föraren orka hålla en hög och jämn produktion hela dagen. När så mycket som 70% av arbetsdagen för en skotarförare består av krankörning så är mycket vunnet om det går att förbättra krankörningen. Och det är precis det vi har gjort med vår kranspetsstyrning som vi kallar Smart Crane. Ja, men alltså den är ju trevligare att köra, alltså både precisionsmässigt och sen är det ju skönt att slippa den här funktionen att använda tummen och det är ju bekvämt. Jag heter Ingemar Persson, jobbar på VForest AB, kör skotare med kranspetsstyrning. Det blir väl att alla funktioner jobbar mer i geometri med varandra, men jag upplever att man är starkare i kran. Ja, alltså man är ju mer avkopplad efter en dag slut så att säga. I och med att det är ju ändå som sagt det är en funktion mindre du behöver tänka på, utan han sköter sig själv. Det tycker jag definitivt. Att jag själv har sett i alla fall att jag producerar mer. En halv dag drygt kanske du kan hålla jämnt fart med en vanlig. Men kranspetsstyrningen gör ju att utskjutet går ju konstant hela tiden, så likadant. Under första timmarna av det, då är du säkert kanske lika snabb som en vanlig kran. Men inte på hela dagen. Jag tror aldrig du klarar av att köra utskjutet lika effektivt som när det sköter sig själv.